Skolan är bra, den vill vi ha. Skolan är bra. Lite dåligt ljud här. Skolan är bra, den vill vi ha. Utbrörda. Ja, det är man ju. Man är ju orolig och utbrörd. Och funderar på lösningar såklart. Vad vi kan göra ifall det skulle hända. Vi har tidigare berättat om förslaget från utbildningsnämndens ordförande i Örkelljunga, folkpartisten Björn Sorek. Han som tycker att Ekets skola eller alternativt högstadiet i Skånes Fagerhult skulle läggas ner för att spara lärarresurser. Som det ser ut nu får skolorna minst ett läsår till, men föräldrarna på Ekets skola är ändå oroliga. Det är ju en del av den här lilla byn, precis som affären är en liten del av den lilla byn som är viktig. Så att de här bitarna de behövs för att det ska flytta hit folk och att den ska leva i vår lilla landsbygd här. Men det är inte bara föräldrarna som vill ha kvar skolan. Vi vill inte att Lova ska flytta med sin skola. För att ja, man får göra roliga saker. Det är kul att vara här. Men det är jättebra skolan. Jag älskar Ekets skola. Skulle det ändå bli så att skolan läggs ner så har föräldrarna en backupplan. Om det blir så att skolan ska läggas ner så finns det ju andra alternativ. Till exempel att vi skapar ett föräldrakooperativ här. Som kommer att driva skolan. För det är så många som är yngre och har barn i olika åldrar som vill ha kvar skolan. Men vi hoppas ju att det inte går så långt att den ska få finnas kvar ändå, givetvis.